Vi tänkte snacka upp den här matchen lite. Vi sitter i ABB Arena Nord eller Rocklunda som jag säger med VLTs expert Johan Talberg, den gamla Malmödödaren får vi kalla dig för. Vad tror du om den här tillställningen? Nej, men skithäftigt. Jag sa det nu när jag kom in till arenan att det är förbannat kul. Folk är redan på väg att fylla hallen. Vart man än vänder sig i Västerås under dagen så snackar folk hockey, så att det är en jäkla tryck på den här matchen. Varför är det det? Nej, men för att folk pratar om den här matchen som kanske är den viktigaste sen konkursen i alla fall, sen omstarten. Man känner att når man den här finalen så har man en riktigt bra chans att ta sig till SHL, vilket är mångas drömmar här i Västerås. Tänkte du skulle få berätta lite grann för våra läsare här hur Västerås har varit den senaste tiden? Lite upp och ner. Jag tror ungefär som Malmö. Man har gjort vissa bra prestationer och vissa mindre bra prestationer, så det är ingen jätteformstarkt lag som kommer ut. Nu är den här matchen väldigt speciell och jag har sett ett fokus på grabbarna liksom egentligen från förra veckan, och man har sett den här matchen som hyperviktig. Så att, ska jag säga någonting som har sett väldigt bra ut, så tycker jag att vi har ett, liksom en lagmaskin som har rullat igång. Någonting som har sett lite sämre ut är kanske powerplay. Har inte sett bra ut. Jag har varit bra under hela säsongen, men sett sämre ut på senare tid. Nu gjorde de 2 mål senast, men ändå lite sämre. Och viktig var den här vändningen mot Karlskoga. Vänder 0-2 till 3-2, det är ju ett styrkebesked. Åh, jätteviktig. Oj, oj, oj. Stod 2-0 här, då var det ju liksom kämp på så här, har vi tappat topp 2 här? Och få det att vända till 3-2 har gett världens boost. Och nej, men det var viktigt för hela laget. Sen har man ju Joner, Urbas och Williams som gör mål den matchen. Tre liksom, som har haft det lite tungt med målskytte senaste tiden. Så att, rätt killar som gjorde mål i matchen också. Jonathan Bjura, större mål, gammal Malmö-målvakt. Du är målvaktsexpert, vad tycker du om honom? Mycket bra. Stabil, lugn person utanför. Målmedveten, trygg och säker i målet, inger ett lugn också. Det är där jag tror största skillnaden är. Han inger en trygghet och ett lugn som inte riktigt Fransson har gjort. Så att, jag skulle säga just nu Bjure topp 3 målvakten här i den här serien. Har du någon koll på Malmös målvakt Nico Hovinen? Ja, men jag kikar på han lite grann. Förbannat stor målvakt. Ser ändå hyfsat rörlig ut för att vara så stor. Trots det tycker jag att han har blandat och gett lite. Jag tycker inte han känns sådär hypertät, samtidigt som att han kommit in i det lite. Han hade någon förlust där direkt och förlorade nu senast. Så att, liten fördel Vik tycker jag ändå i målvaktsfrågan. Är det någon fördel du ser Malmö har gentemot Vik? Ja, puckskickligare backar skulle jag säga då. Jens Olsson, Nils Andersson, Tobias Eriksson. Vik saknar lite av den kalibern. Tänker framförallt på kanske en sån, nu har man Nick Angel, men Nils Andersson är riktigt bra right back som jag vet gör mycket poäng. Kanske någonting åt det hållet saknar Vik. Det är nedsläpp här om drygt 50 minuter. Du får avsluta med vad du tror om matchen. Jag tror Vik vinner. Jag har sett ett fokus alltså på grabbarna som är liknande liksom, vid ett slutspel eller playoff. Så att, jag säger 3-2 till Vik.